Östersjön och ditt engagemang som är så påtagligt. Kan du förklara källan lite grann till detta? Jag tror det är nog snarast det har någon koppling till min personlighet. Jag har sånt oerhört behov av att ha konkretion i min arbetsuppgift. Och när jag kom hit till statsrådsberedningen så såg jag att här var förfärande stor brist på konkretion. Jag skulle kunna till och med vara framgångsrik statsminister utan att egentligen göra någonting konkret. Det var en fasa. Och jag började snabbt fundera på vad ska jag ta för fråga som är min? Vad ska jag försöka driva som inte är på kollisionskurs på fackministrar? Och jag har ju länge talat om Östersjön och Baltikum och så. Och nu fick jag en anledning att sätta mig ner och tänka igenom det ordentligt. Och när jag gör det, och särskilt då inför Visby som ju var så att säga, en skänk från ovan i det här sammanhanget, så ser man ju att här finns någonting som jag tror inte att vi idag riktigt förstår vidden av. Det är klart det kan bli bakslag i Ryssland och problem säkerhetspolitiskt, men jag tror lika fullt att det tuffar på en bestämd riktning därför att de är på spåret så att säga. Så att när jag summerar upp det hela så förstår jag att det är inte bara så att säga att jag tillfredsställer mig själv att ha någonting praktiskt att göra, utan här finns dels naturligtvis det säkerhetspolitiska, ja. Här finns tydliga miljöfrågor. Här finns också den ekonomiska utvecklingen som ligger inom räckhåll. Vad är det som säger att inte den här regionen ska växa på samma sätt som Sydostasien? Det finns egentligen bara ekonomisk och organiserad brottslighet som talar emot det. Annars så har vi det 40 mil bort i vår närområde. Det fjärde, som egentligen är det verkligt stora och som ger oss en unik möjlighet i Europa, det är att det är i den här regionen bryggan mellan Ryssland och EU kommer att vara. Och kan vi etablera en verksamhet i regionen, någon slags toppmöte eller någon slags råd som regelbundet träffas på premiärministernivå, så etablerar vi också så att säga det forum där Tyskland, Ryssland, Polen kommer att tala. Och vi får en chans också att föra in de nordiska staterna och de baltiska jämbördigt. Lyckas vi med den saken så skapar vi i vår del av Europa stabilitet. Och då kan vi leverera någonting i Europasamarbetet som faktiskt gör att vi också i det perspektivet är tyngre och intressantare. Ett litet land kan ju utmärka sig på olika sätt, så säger Europasamarbetet. Man kan ju vara bäst på att ragga bidrag. Man kan vara bäst på att kasta grus i maskineriet. Man kan vara bäst på att stödja Tyskland. Man kan vara bäst på att försöka hitta andra typer av utspel inför toppmöten. Men man kan ju också faktiskt ha som ambition att bidra till Europa med någonting som ingen annan kan bidra med. Nämligen så att säga att bygga bryggan mellan Ryssland och EU. Då blir plötsligt det här väldigt stort. Och när man tänker igenom det här så inser man att herregud, det här ligger ju framför mig. Det här ligger öppet. Ingen har så att säga tagit tag i det. Nu tar vi det här. Nu driver vi det här. Och det går av sig självt. Och jag ser ju att här kan man ju göra nästan hur mycket som helst. Och sen är det naturligtvis också så att det är vackert. Det är fyllt med goda inslag som gör att de människor man träffar också upplever det som positivt och varmt. Så att jag måste säga att jag tror aldrig att jag haft en så intressant politisk fråga framför mig någon. Hur växte det fram? När du beskriver så här så förefaller det ju logiskt, men hur växte det fram? Jag kommer inte ihåg exakt när jag bestämde mig. Jag har ju gått och burit på det här ganska länge och tjatat om det så här som finansminister. Mm. Och på att
fan är det ingen som tar i det här, varför driver ingen det här, vilka oerhörda möjligheter som ligger där, och varför ska vi sprätta iväg så mycket pengar i bistånd, varför ska vi inte försöka att koppla ihop det här kommersiellt istället, och varför ska vi överhuvudtaget biståndsförstöra andra i de här länderna, ska vi inte nu försöka att säga göra någonting annat, och den där typen av resonemang har drivits. Karlsson har ju också känt det här, det är ingen tvekan om det. Han var rätt tidigt ute med Östersjön, men från ett miljöperspektiv. Och det var ett sätt för honom att hitta en miljöfråga som var väldigt konkret, att rena Östersjön. Han körde sin Ronneby-konferens. Det var Karlsson som hade bjudit in också till Visby. Det fick ju han gratis. En bättre morgongåva kan man ju inte få, så att säga, om man nu ska uttrycka sig politiskt i den meningen. Kopplingen över mot Europa, EU. Säga, vad kan vi leverera, va? Den växte ju fram här, tror jag. Sen jag tänkte igen det här ordentligt någon i julhelgen. Det var då jag bestämde mig för att det här skulle vara någonting som jag hade ordentligt på kongressen också. Och det var då jag slog ut det med kraft första gången, och sen dess har det bara rullat.